God dag och välkomna tillbaka. Vi fortsätter att prata om ramverk och har nu kommit fram till att snacka lite grann om vad det är man kan förvänta sig av ett ramverk egentligen. Vi använder ju ramverk för att göra framtagandet av en webbsida effektivare. Så vad är det för någonting som olika ramverk kan hjälpa till med? På vilket sätt? kan min webbsida snabbare och förhoppningsvis även bättre komma fram till det där målsnöret. Vi ska helt sonika prata om vad är det för något vi kan förvänta oss av ett ramverk av idag? Faktum är att vad man kan förvänta sig av ett ramverk. Det beror sig helt på ramverket. Det finns som vi har fastlagit i alla fall hittills väldigt många olika typer utav ramverk. En del ramverk kanske hjälper dig med den där lilla grejen. En del ramverk kanske den där lilla grejen. En del ramverk kanske hjälper dig med allt möjligt men är jättesvårt att eh, sätta sig in i och få dig att förstå hur det, hur det funkar. Så vad man kan förvänta sig av ett ramverk beror sig väldigt mycket på vilket av ramverkena som man tänker sig. I alla fall om vi ska på något sätt strukturera ihop det här med ramverk för att komma fram till vad man nog kan förvänta sig så är det det att ramverken antagligen har någon form av Model View Controller ramverk i grunden. Att de tänker på MVC när de gör ramverken. Att de har gärna lite Ajax funktioner förhoppningsvis även med offline support eh, så att du kan göra Ajax saker det vill säga anropa saker och få svar ifrån externa källor och så vidare. Just externa källor kan ju bli lite bökigt om det är offline support men ni förstår grejen. Vi vill naturligtvis väldigt gärna ha UI-komponenter också. När vi jobbar mot frontenden så är det kanske framför allt UI-komponenterna som vi tänker på när vi tänker på ett ramverk. I princip alla komponenter som vi kan tänkas behöva i vårat gränssnitt vill vi gärna ha stöd för. Om vi vill ha ett, en karusell längst upp, då vill vi gärna ha ett ramverk som har en karusell längst upp. Om vi vill ha en kardsvisare så kan vi hoppas på att ramverket har stöd för det. Oftast är det som så att ramverket inte har stöd för precis allting som jag vill göra. Naturligtvis hade ramverket haft stöd för precis allt som jag vill göra hade ju antingen ramverket, var ramverket varit ganska uruselt eller hade bara kunnat skapa en sorts webbsida. Lika tråkigt båda delarna. Kan det vara som så möjligen att den applikation man ska göra inte behöver alla komponenter? De flesta ramverk <hör> är byggda på ett sådant sätt att komponenter som jag vill ha men inte finns i ramverket. Där i de fallen så hjälper ramverket mig med att skapa de här komponenterna. Ramverk av idag har utvecklats under lång tid. Nu pratar vi naturligtvis om html 5 ramverken de har under lång tid utvecklat sig så vad man kan få stöd för i ramverkena är ganska mycket. Jag tycker ni helt sonika kan sätta förväntningarna i sitt högsta inställningsläge. För du kommer att kunna få mycket hjälp med att bygga det du nu ska bygga om du använder dig av ett ramverk. Tänk bara på den lilla detaljen att eh, när du använder dig av ett ramverk för att bygga din applikation så låter du en hel del av utvecklingen göras av så att säga någon annan. <hör> den prestanda som du skulle fått genom att utveckla allt själv kommer du nog nog skulle jag säga, inte att få när du använder dig av ett ramverk. Ramverket <laughs> innehåller ju som bekant stöd för troligen väldigt mycket som du inte kommer att använda dig av. Det kommer att finnas massvis med CSS-klasser som du aldrig kommer att använda, men de ligger där därför att de är en del av ramverket. Så... Du kommer inte att få samma prestanda som om du hade gjort allting själv. Men det finns några saker som, som underlättar även det här. Vissa ramverk, för det finns ju som bekant många olika. Vissa ramverk är en stor klump som du laddar hem. Vissa ramverk fungerar snarare på det sättet att Ramverket i sig består kanske av tio klumpar och du väljer de klumparna du behöver. Resten laddas aldrig ens ner. Det finns till och med ramverk som är så pass smart att den, när du är färdig med sidan, analyserar koden i HTML-filer och liknande och tar bort alla CSS-klasser och Includes som du ändå inte använder dig av i din kod. Så branschen utvecklas väldigt snabbt vad det gäller HTML5-ramverk. Så värt att tänka på är att även ett ramverk som kanske idag är stort och tungt och har stöd för massvis med saker du inte använder. Det kan mycket väl vara så att när nästa version utav ramverket kommer så har de infört den här tekniken med att sopa bort på olika sätt saker du ändå inte använder dig av. Här har vi då en lista över en del av de sakerna som man nästan skulle kunna säga är centrala delar i ett Frontend-ramverk. Vi har till exempel möjligheten att manipulera domen. Vi kan få stöd för internationalisering. Ofta finns det lite templates som man kan ladda ner ifrån från tillverkaren av ramverket. Templates är det sånt som gör att man kan få en grundmall att stå på. css Resetter och MVC, Ajax, sådana saker ofta också delar. Det första, det mest viktiga nästan som vi använder oss av är alla dessa UI-komponenter. Det vill säga hur gör jag för att bara infoga en knapp och få den att se bra ut. Hur infogar jag en meny och får den att se bra ut och så vidare. Det finns massvis med olika varianter av ramverk. Jag brukar göra som så att jag klassificerar ramverken lite grann efter vilken level de är. Om vi börjar med de minsta ramverken så hittar vi där exempelvis ramverk som Tailwind CSS och html 5 Boilerplate. Det är sådana småttingar skulle man kunna säga att det är frågan om huruvida de är ramverk egentligen. Exempelvis så html 5 Boilerplate ger dig i princip en grundstilmallsfil med lite extra och en html-fil med det mesta som man behöver. Eh, genom att använda sig av de klassnamnen som är specificerade i eh, till exempel boiler, Boilerplates eh, stilmallsfil så kommer du faktiskt ganska så långt. Det här är inga fullskaliga ramverk så tillvida att du får massvis med funktionalitet, men de innehåller det du antagligen kommer att behöva till att börja med. Om vi hoppar upp en liten nivå så kommer vi till någon form av mellannivå för ramverk. I den här mellannivån hittar vi de flesta av de ramverken som ni antagligen kommer att kika lite närmare på. Till exempel så får vi nästan slå ett litet litet slag för Twitter Bootstrap som är troligen det mest använda HTML5-ramverket faktiskt. Vi har även i den här kategorin jQuery Mobile Angular JS som inte är som inte är ett HTML-ramverk utan mer ett JavaScript-ramverk men den och ska vi säga, den kategorin av ramverk platsar ändå in på den här listan på ungefär mellan nivån över vad man kan förvänta sig av ett ramverk. Längst upp i den här listan eller längst ner beroende på hur man ser det. Där hittar vi de fullskaliga ramverk fullskaliga ramverk där vi har stöd för allting där det finns komponenter och stöd för precis allting. Till exempel bland de mest fullskaliga ramverken där landar ju till exempel Sensha XJS. Även om jag har skrivit det gamla namnet Sensa Touch där. Sensha XJS heter den nu för tiden. Och eh, tillsammans med eh, ASP.NET så landar vi då på den, vad ska vi säga, den mest fullstora av ramverk. Eh, ASP.net eh, använder man ju normalt sett c för att koda. Vi har även eh, ett ramverk som heter Laravel som vi använder oss av när det är POP som vi ska koda. Men en bra sak att tänka på är att olika ramverk befinner sig på olika nivåer och eh, vi vill inte ha. Vi vill inte använda ett kanaltramverk till varje situation. Det blir fånigt. Vi vill Kanske inte har det minsta ramverket vi kan hitta om det är något större vi ska bygga heller. Olika ramverk, olika nivåer av ramverk, olika levels så att säga utav ramverk, passar för olika situationer helt enkelt. Så, då är det väl ändå dags att bestämma sig vilket ramverk, ramverk man ska ha. Nej, faktiskt inte. Det finns en del saker till som är bra att ha med sig när vi ska välja ramverk. Till exempel en sån sak som webbläsarstöd. Finns det någon webbläsare vi väljer bort med det här ramverket? Någon webbläsare som vi faktiskt behöver ha stöd för som vi har valt bort? Hur ser licenserna ut för ramverket? i... Eh, skoluppgifter spelar ju ingen större roll det här med licenser. Vi har ju ändå en relativt liten publik måste jag tyvärr meddela er som faktiskt ser de skapelserna ni har gjort. I företag och andra sidan när vi gör webbläsare, när, när vi gör Eh, ramverksdrivna sidor som ska användas professionellt där vi kanske har flera personer som ska titta på det. Då blir plötsligt licensfrågan ganska så viktig faktiskt. Licensformerna eh, är bra att hålla koll på. Sen har vi hela den här gebitet med prestanda. Eh, webbesökaren, den som ska faktiskt titta Kommer den att använda en desktop eller en mobil? I vilken utsträckning kommer de olika enheterna att användas? Kanske är det fånigt att använda ett ramverk som jQuery Mobile som är bäst på mobila enheter om vi vet om att majoriteten av våra besökare använder en desktop. Vice versa är precis lika sant. Mognadsgraden för ett ramverk tycker jag är väldigt viktig. Ju Mer mognad ett ramverk har desto större chans är det att du kan få svar på frågor som du kommer att få under tiden du använder det. Svårigheten att lära sig är också en sak att tänka på. Vissa ramverk är lättare än andra att förstå sig på. Det bara är på det sättet. Vissa ramverk kan innehålla en fullt logisk struktur. En del romverk kan vara så logiska att du kan lista ut vad en komponent kan tänkas heta utan att ens ha sett det. Testbarhet är också en sån här bra grej att tänka på. Testbarhet är framför allt någonting som man får med på köpet när vi använder oss av fullskaliga ramverk. Vi kommer att prata lite mer om det senare, men med fullskaliga ramverk så följer det ofta med en chans att du kan bedriva så kallad testdriven utveckling så att du kan via test komma fram till en, en, en lösning. Dokumentationen är också den extremt viktig. Ett ramverk som är bra att läsa dokumentation i brukar dessutom vara ett bra ramverk att sätta sig in i. Ju bättre dokumentation, ju lättare är det att utveckla i ramverket på det stora hela. Nu har vi en liten lista här över saker att tänka på när vi ska göra någonting som använder sig av ett ramverk. Vi kan väl börja, varför inte från början. Första frågan man kan ställa sig är vad är det du ska bygga och för vem? Den du bygger för, kommer den att framförallt se det här på en stationär dator? Kommer den och framförallt se det på en mobil? Kanske är det lite mittemellan eller kommer alla varianterna att använda sig av. Ett mobilt ramverk kanske inte är det absolut bästa om du vet om att dina besökare kommer att i största utsträckning använda sig av mobila enheter och så vidare. Om du utvecklar en enhet eller om du utvecklar någonting som framför allt kommer att användas på en surfplatta så kanske det inte är desktopversionen av applikationen som du behöver lägga så mycket krut på. Kom alltid ihåg, vem är det jag gör det här för? Det innehåller för det mesta svaret på frågan hur ska jag göra. Är det en webbplats eller en webbapplikation jag gör? Jag håller med om att det kan vara lite bökigt att hålla isär webbplats och webbapplikation. Webbplatser var ju historiskt något specifikt och en webbapplikation var historiskt någonting annat, Något annat specifikt. Med tiden så har de här lite börjat att Gå i varandra. Det är inte helt trivialt alltid att peka på en grej och säga att det där är en webbapplikation och det där är en webbplats. Ofta så går de lite grann i varandra så det är lite bökigare faktiskt att kunna säga om det är en webbplats eller en webbapplikation. I vilka fall som helst så finns det en del saker vi kan tänka på oavsett om det är en webbplats, applikation eller någonting däremellan som vi håller på att göra. Hur appen eller webbplatsen som vi gör, hur, hur den ser ut, hur den känns, helt enkelt look and feel över det vi bygger. Sådana saker är mycket viktiga att tänka på. Vad vill vi leverera för intryck när vi använder den här? Det där rör sig tillbaka ganska mycket till hur UI-komponenterna är utformade. På vilket sätt är de utformade? Hur vill vi att de ska vara utformade? Hur mycket jobb får vi lägga för att få dem på det sättet som vi vill? Är det en one page app vi gör eller är det en mer traditionell sida som vi gör? Det där kan ha en hel del med prestandan att göra. Väldigt många one page appar funkar på det sättet att de blir väldigt hungriga på internminne. Vill vi använda gester? Om vi vill ha gester på en webbsida då behöver vi naturligtvis ett ramverk som har bra stöd för gester. Gester som kanske finns i native-apparna på enheten men inte i webbplatsversionen av enheten. Vissa ramverk har ju naturligtvis stöd för gester. Utöver de som ingår som standard så att säga i webbläsaren. Vissa ramverk har stöd för gester. Och det kan ju vara mycket väl så att vi vill använda en del gester. Och då kanske det får ligga bland annat till grund för vilket ramverk vi väljer. Det finns såklart en del olika så att säga. Vi har nämnt lite grann om det här med legala frågor rörande val av ramverk. Det finns massvis med olika legala kontrakt som man faktiskt skriver under när man använder sig av en applikation. Exempelvis kan det röra sig om att vi har någon form av kommersiell licens som tillåter dig att betala si mycket pengar om det är under 100 besökare dagligen och si mycket pengar om det är över 100 personer dagligen. Den varianten av licensvillkor är absolut inte ovanlig överhuvudtaget. För det mesta så letar vi efter ramverk som har någon form av open source bakgrund. Att ramverket vi använder oss av på något sätt har en bakomliggande idé om att vara open source. Exempelvis så vill vi leta efter licensformer som bland annat MIT-licensen, BSD-licensen, lite olika varianter av GNU public license licensen för att på det sättet vara lite, lite säkrare på att det här jag har byggt det kan jag faktiskt använda mig av utan att behöva fundera över eventuella licensvillkor som kan kanske till och med bakbinda mig ibland. Flaskhalsar är ju någonting som vi alltid ska undvika naturligtvis. Och eh, när vi använder oss av ramverk, när vi väljer vilket av ramverken som vi har tänkt att köra vidare på. Jag skulle säga att eh, det här med prestanda, fokusera på det ganska tidigt i processen. Har du valt ramverk och byggt halva applikationen och sen kommer på, just det ja, det här med prestanda var någonting kanske som vi skulle fundera på. Det är nästan omöjligt och halvvägs in i utvecklingsfasen byta riktning och börja få fundera på prestanda då. Så prestandatänket, lägg det tidigt i processen. Lägg det ungefär samtidigt som du väljer ramverk. Jämför olika ramverk och se vilken prestanda du får. Eh, nu måste man ju naturligtvis inte välja det snabbaste ramverket hela tiden, men det ramverket som är lämpligast för målgruppen. Det är det som är det rätta så att säga. Saker att tänka på när det gäller flaskhalsar. Eh, vad har vi för prestanda när vi manipulerar dem? Vad har vi för nedladdningstider på sidan? Låt oss säga att vi vill använda oss av eh, animationer. Eh, animationer på en webbsida kan vi ju antingen göra med stilmallarna eller vi kan göra det med JavaScript. Testa vilket blir bäst. Vilket suger minst av enheten om jag gör mina animationer i CSS eller om jag å andra sidan använder JavaScript för att göra mina animationer. Hur funkar det med minnesläckage? Kan mina animationer exempelvis lägga en del av beräkningarna på grafikkortet och få GPU-stöd? Vissa ramverk har jättebra stöd för att placera beräkningar på grafikprocessorn. En del har det inte överhuvudtaget. Ska det olika om du ska använda olika JavaScript-ramverk, kika lite grann. Vad har vi för prestanda jämförelse på de olika ramverken? Så flaskhalsarna är en av de grejerna som vi har lust att kika på när det gäller utvecklingen av webbsidor. Eh, prestandan ja. Prestanda och eh, webbplatser är en liten småhet potatis. Eh, Förr i världen så kunde man ju lätt säga att en dator hade hög prestanda och en mobiltelefon exempelvis hade låg prestanda. Men det var förr, så kan vi inte tänka nu. Det är väldigt vanligt att människor går runt med en senaste modellen av telefonen i fickan med jättemycket kraft i. Hemma så ligger den knappt använd Eh, laptop från ett, en, en svunnen tid som då används som desktop-dator. Det är väldigt vanligt idag att ha betydligt mer prestanda i mobiltelefonen än vad man har i sin dator. Nu är absolut det där ingenting å andra sidan heller man kan hänga upp sig på. Eh, det är ju inte riktigt alla som kanske har råd med den bästa prestandan på sin mobila enhet. En del har heller inte intresset av att ha prestanda på den mobila enheten. En del vill ha en bra dator och en dålig telefon. En del har ingen dator överhuvudtaget och bara en dålig telefon. Så var någonstans man väljer att placera sin prestanda i den mån man faktiskt har prestanda på någon av sina enheter. Det där är också någonting man behöver grubbla på. Det är inte alls så att vi kan tänka oss att eh, datorn som besökaren har, har hög prestanda och mobiltelefonen har låg prestanda. I många fall så är det precis tvärtom. Så där, det där var lite grann att tänka på vad det gäller eh, välja ramverk. Det kommer mycket mera på den frågan. Vi är en liten, liten bit ifrån fullärda på ramverken än så länge. Vi fortsätter om en liten stund. Tack och hej!